Yo, everyone. Part 3. Det är bossdags. Det är bossdags. Skulle nästan säga att det är den svåraste bossen i hela spelet. Fader Gascoigne, eller vad tusan han heter. Ingen lätt fight. Vi testar. Nej, som sagt, det här är nog tusanens den bossen jag har mest problem med i hela spelet. Se hur det går den här gången. Run! Aj. Just det. Nu ska vi ha användning för denna lilla goingen. Jag fick av flickan. All right, let's go. Han är så himla snabb.
rakt där. Börja bra. Thank you.
Han är jobbig alltså. Han är en av de värsta bossarna. Is it you did? Very well, let me. Yes, I see. But the Great Bridge is the only way to the Cathedral Ward. And during the hunt, the bridge is closed. You could try the aqueduct. There's a rather, how shall I put it, colorful area south of the Great Bridge. From there, an aqueduct leads to the Cathedral Ward. Not a place you'd normally want to visit, but
I don't imagine you have much of a choice, do you? An aqueduct. Not a place you'd not much of a choice. Kolla så att jag kan.
don't reckon you're from round here. Well, blah. Köpa hans, ja. De är ju coola. Det får vara bra för den här delen helt enkelt. Tack ska ni ha för idag. Gilla och prenumerera. Så hörs vi.